Välkomna till det ekonomiska läget. Detta är den 19 februari, klockan är 15.00 när vi livesänder. 30 minuter, makro och finans. Med mig, precis som vanligt i studion här, Martin Olof. Hallå där. Hallå där. Fortsätter att hända mycket får man säga. Och jag ska starta som vanligt i makrovärlden. Fokusera på två saker idag tänkte jag. Dels det uppenbara svenska inflationsutfallet som kom i morse. Och också prata lite om produktivitet och produktivitetsutveckling, vilket är börjar bli en snackis nu på marknaden, inte minst efter Schnabels tal i fredags. Om vi börjar titta på inflationsutfallet i morse så var det, skulle jag säga, den stora bilden är att det kom in ganska mycket som väntat. Nära de flestas prognoser, inklusive vår, och också Riksbankens prognos. Ett litet uppstuds i just januari. Januari är ju stor osäkerhet ofta därför att man har de här vikteffekterna och korgeffekterna. Man viktar ju om konsumentprisindex då i januari varje år. Så att, ovanligt stor osäkerhet, men som sagt det kom in väldigt nära förväntan. Och den stora bilden är att Riksbanken inte kommer göra någon stor sak av detta. Tittar man på marknadsreaktioner idag så var de också ganska små. Om vi dyker ner lite till i prognosen och utfallet så kan man väl säga att vi brukar titta på momentum, har vi tjatat om här ett tag. Liksom, vad är inflationsförändringarna här och nu? Och till vänster så ser ni kärninflationen månad och också säsongrensat. Svårt att se, men just de senaste två månaderna faktiskt lite för hög inflation. Säsongrensat 0,4 månad, ni förstår det, 5% i årstakt. Där ska vi inte vara, det är inte Riksbanken nöjd med. Däremot så var ju då månaden innan november jättelåg och trenden har varit neråt, så att den stora bilden är fortsatt att momentum är dämpat. Och ni ser till höger här då Sverige i jämförelse med euromålet och USA. USA kom ju förra veckan då, det skakade om marknaden lite som varandes högt då. Där är faktiskt momentum just nu då, nästan 4%, 3,8 ser ni där. Medan då i Sverige så ligger vi faktiskt lägst och fortfarande då på 2%. Om vi dyker ytterligare lite ner i de här siffrorna och tittar på olika delar då, så är det matpriserna. Har ju utvecklats ganska stabilt nu i stort sett i ett års tid. Det är ju på en väldigt hög nivå som vi ser till vänster. Det var ju en rejäl uppgång som vi såg dessförinnan då och ännu ingen nedgång. Tittar man globalt på livsmedelspriser så har ju de sjunkit något, så att vi tänker oss framåt att vi ska se en viss nedgång också i livsmedelsprisnivån. Alkohol, allt det, drycker och sådär har också tuffat upp. Och kommer fortsätta göra det. Ingen jättestor dramatik där, men också en uppgång då. Tittar vi på det som överraskade idag en del var väl boendet, boendekomponenten då, som både inkluderar då hyror, månadsavgifter till BRF, räntekostnader och sånt där, har ju stigit dramatiskt då, inte minst på grund av Riksbankens räntehöjningar. Det var en rejäl uppstuds också i januari då, lite högre än vad vi hade räknat med. Och vår prognos där som vi ser sträckat är att det ska fortsätta tuffa upp, men väldigt mycket långsammare än vad vi hittills har sett. Restaurang och hotell dock, en liten dämpning, knappt synlig där i Jörfen, men det var faktiskt en viss nedgång i januari, men nivåerna är fortsatt höga och vi tänker oss nog att, att det ska fortsätta stiga lite priserna där trots allt. Klädpriserna, lite överraskande, tog nya rekord. Det var den största överraskningen i dagens utfall om man jämför med vår prognos då. Fortsatt att stiga då. Allmänt så tänker man sig att det är ganska tufft inom detaljhandeln. Ni vet hushållsfinanser, det ser kärvt ut. Varför går inte priserna på kläder ner då? Vi tror nog kanske att det här ändå var tillfälligt uppstått så att realisationerna ser lite annorlunda ut, de är inte riktigt så stora just i januari som de historiskt har varit och sådär kanske. Så att jag tycker ändå det är svårt att se annat än att klädpriserna i nivå faktiskt ska ner lite framåt. Tittar man på inventarier och hushållsvaror till vänster, ni ser en enorm uppgång vi har sett där och där är prognosen att det ändå ska gå ner lite grann då, men fortsatt höga nivåer är den stora bilden. Ja, för er som tyckte att det här verkade vara dystert och jobbigt så får ni ändå tänka på då det här som jag visade också för två veckor sedan. Då, att jämfört med vad priserna borde ha varit om Riksbanken varje år sedan inflationsmålet infördes 1995.
hade nått sitt mål, så är vi fortfarande under den nivån. Alltså, det är bara att det kom lite hastigt, kan man ju tycka. Men den stora bilden är som sagt att prisnivåerna inte är så förskräckande höga trots allt. Om detta nu är någon tröst. Yes, produktivitetstillväxt då. Det var allt om inflationen. Produktivitetstillväxt då, väldigt viktigt. Och som sagt, ECBs Schnabel pratade om detta i fredags. I euroområdet specifikt så ser det verkligen uselt ut. Det ni ser här är då produktiviteten i nivå jämfört med trend. Alltså den förpandemiska trenden, kan man säga. Och i Europa så har man haft en väldigt svag utveckling nu sedan 2017-2018. Med i stort sett en platt, och sen har man haft en rejäl nedgång under pandemin och också en viss nedgång senaste året då. USA ser ju lite bättre ut, får man säga. Där hade man faktiskt en boost i produktiviteten under pandemin. Och sen ska jag säga också att de här siffrorna sträcker sig bara till och med tredje kvartalet 2023. Lägger man in det sista kvartalet där som finns för USA, så ser det ännu bättre ut. Så då nådde faktiskt produktiviteten nya höjder i USA. Så läget med produktiviteten är bättre i USA. Och det här är ju viktigt på många sätt. På lång sikt så är det produktiviteten som driver välfärd. Det är det som ökar tillväxten. Det är inte så att vi jobbar fler timmar generellt sett, utan timmarna minskar. Så att det här är ju jätteviktigt för hur välfärden ska utvecklas då, såklart, framöver. Men det är också viktigt för penningpolitiken, vad centralbanken ska göra, kostnadstrycket där ute just här och nu. Och ett sätt att mäta det är ju att ta då, vad är de samlade kostnaderna, produktionskostnaderna för företaget, och så dela med produktiviteten. Då får man det som kallas unit labor cost, eller det är faktiskt bara arbetskraftskostnaderna. Så tänk löner. Och det ni ser här då, det är på motsvarande sätt euroområdet till vänster och USA till höger. Och så ser ni trenden, ja, det stiger normalt sett lite grann, va? Men problemet här är då att lönerna ökar ju betydligt snabbare än produktiviteten. Och det gäller faktiskt både i Europa och i USA. Man kan säga att Sverige ser ganska likt ut Europa här i stort. Och det är klart att om man är centralbankier så är man ju lite rädd för att det här faktiskt är någon slags kostnadstryck som ligger där och puttrar lite, som skulle kunna få företaget faktiskt, nu när de har lärt sig att höja priserna, att försöka trycka igenom lite fler prishöjningar framöver. Och kanske ett skäl till att då många centralbanker på de senaste veckorna har tryckt på det här med att vi måste få mer bevis på att lönerna kommer ner och inflationen kommer ner. Så att jag kan förstå delvis centralbankernas oro utifrån detta. Yes, Martin. Tackar, tackar. Då är vi ju väldigt nyfikna på en sak, nämligen, funkar chatten idag? Ja, det tror jag. Ja, så att välkomna att ställa frågor. Ja, tack. Ja. Då är det bara att dundra på. Jag ska börja med en analogi idag faktiskt. En analogi som är lite taget från bondepraktikan, och nämligen de sju starurar. Och nu är det för någonting. Så enligt gotländsk tradition då, så efter det att man har sett den första staren, brukar komma i januari, februari, så ska det vara sju bakslag i vädret. Oväder är urar. Innan det blir vår på riktigt. Och vad är det jag menar med det då? Jo, det kommer ju gunga fram och tillbaka här också vad det gäller all makro och hur marknaden rör sig innan vi är där. Den berömda våren som jag har pratat om, den kommer komma i år mer, jag lovar er. Och ekonomin kommer bli bättre och vinsten kommer stiga och börsen kommer fortsätta upp också. Men det gungar alltid fram och tillbaka. Med det sagt då, så ska jag bara påpeka att precis som vanligt att det är svårt att göra prognoser. Jag jobbar med Consensus Economics då vad det gäller världsbilden. Det är över 200 ekonomer då som ger sin bild. Och den stora bilden här till vänster egentligen sammanfattar allting. Det är helt omöjligt. För vad den visar där, det är prognoserna hur de har utvecklats de senaste 12 månaderna angående det här kalenderårets förväntade BNP. Och ni ser nu, det är inte två månader där du ligger stilla. Allting rör sig hela tiden. Den positiva takeawayen, det är ju en blå linjen då för USA där det går rakt upp i taket. Från den här diskussionen som vi hade för knappt ett år sedan om hårdlandningen och allting skulle gå åt pipsvängen i USA, så är den senaste noteringen att USAs BNP ska växa minst 2,1% i år. Jag tror själv att det där är inte klart, det kommer att komma upp till 2,5. Det är en enorm kontrast emot Europa där allting med räntehöjningar och annat elände biter hårt. Men så där är det, så där ser det ut. Sen då för nästa år 2025, det är tidigt att prata om det men ändå viktigt, så förväntas ju Europa då längst ner till höger, den orangea stoppen, och studsa tillbaks
rätt rejält. Men det är den här baseffekten som ska lyfta upp det, medan stoppen då för USA då på 1,7 tror jag fortfarande är för låg. Den kommer komma över 2% också. Men så ser det ut. Så på makronivå det här året, det handlar om USA, USA, USA och USA. Så får vi se de nästa åren om vi kan lyckas flytta fram den här diskussionen lite grann. Det är också de olika komponenterna. Om vi tittar på prognoser de senaste 12 månaderna då för privatkonsumtion det här kalenderåret. Samma trend som ni ser i USA rakt upp i taket. Europa total stagnation. Investeringar i USA från förväntade minus till 1,5 plus nu. Fortsätter nu upp det här året. Europa rakt ner bara. Och tittar vi då på industriproduktion, samma trender, andra nivåer. USA upp, den gröna linjen, Europa ner. Och det ser rätt trist ut. Men kanske nästa år så ska Europa då studsa tillbaka lite grann. Den orangea stapeln då längst bort till höger. Och vi får väl hoppas då att detta sker så vi orkar helt enkelt med den bördan som Europa har just nu. Och det kommer vi smitta upp på andra länder också. Och det här leder ju då egentligen till den här basbilden som vi har haft väldigt länge. Att de uppdaterade förväntningarna då på inflationsprognoserna har faktiskt inte rört sig så mycket. Till vänster ser vi här hur inflationsutfallet då har varit det sista året. Och jag ska säga det att i förhållande till förväntningarna så har det kommit nästan in exakt. Det är bara någon tiondel har ändrats från månad till månad. Det har ju mycket med energikostnaden att göra. Och det viktiga här det är ju som sagt av vad vi kommer befinna oss under andra halvåret. Och här ser ni då inom den röda rutan där. Det kommer ligga någonstans mellan 2-2,5 tar igenom tiondel det omöjligt. Och jag tror Fed är ganska nöjda där. Och det här är precis i grund och botten exakt samma budskap som har varit de senaste 3 månaderna. Ingen förändring utan det är där framme det ligger. Och tittar vi då vad som drog upp det lite grann under senare tid. Det kom ju in en siffra då på 3,1. Var en liten besvikelse. Så handlar det väldigt mycket om boendekomponenten. Det här har jag pratat om tidigare. Det är jätteknepigt. För boendekomponenten är då 35% av hela KPI-korgen. Och det ser ni där nere till vänster. Den toppade på 8% år över år. Och det har gått ganska lång tid där faktiskt. Och den är bara ner på 6. Och ingen kan riktigt förklara varför det går så hiskligt långsamt. Mycket har ju med att göra att man inte skriver om alla sina kontrakt på en gång. Men nytecknade kontrakt, har ni nere till höger. Och de av alla indikatorer som ligger högst, den här Zillow Rent Index, den ligger på plus 2. Så vad det här betyder? Ja, med tiden så kommer den här boendekomponenten fortsätta ner. Och det kommer dra ner stora siffran också med stor sannolikhet. Och tar vi bort den här boendekomponenten, då landar vi i de här staplarna här, den övre delen av bilden. Så är vi liksom nere på 1,4 och vi har legat under 2 en längre tid. Så vi kommer landa där. Så marknadsantagandet att inflationen ska ner och Fed ska sänka, den är ju är helt rätt. Men det har ju blivit en liten fördröjning. För Europas del uppdaterade siffror, exakt samma resonemang. Det har varit ner väldigt kraftfullt, det har varit upp lite grann nu, det är baseffekter av förra året och tittar vi då framåt så ska det ligga här och slå de olika månaderna mellan 2-2,5 under andra halvåret och det i dagsläget är ingenting som säger emot det i alla fall. Konsensusbedömning av Sverige som då är av låg kvalitet eftersom det inte är så många som bidrar till det visar ungefär på samma sätt ta och ge. Självklart är det så att Swedbank och de som ligger närmast här har ju mycket bättre koll på här detaljerna. Men trendmässigt så är det precis samma sak vi pratar om. Och framförallt nästa år så kommer vi ligga under. Och det här är KPI, inte KPIF utan den stora siffran. Kommer ligga under 2. Så är det. Och det tror liksom hela världen. Vi ska liksom bara hamna där så småningom. Så allting är en tidsfråga. Och precis som stararna och våren och snöfaller. Det tar lite tid men man får vara beredd på att det är så det funkar. Och helt enkelt bara gilla läget. Vad som skiljer tillväxtscenarierna åt, för man kan ju också fundera på hur kommer det sig här, så är det ju en gammal käpphäst då som Andreas då har haft att Sverige investerar för lite i dåliga tider och det kan jag helt hålla med om. Det här är då konsensusbild av prognosen kommande 5 år kan man säga då av budgetunderskottet, alltså hur mycket man drar över varje år och Sverige ligger ju det kring nollsträcket här ett par år framåt allra högst upp. Europa väntas gå lite grann med minus, de skulle verkligen behöva gasa på. Men de som gör det på riktigt gasa på så är det amerikanerna. Den som elak säger att de dopar sin ekonomi och det kan man säga, ja, och det funkar. För de har mycket högre tillväxt, de gör massa stimulanser för att få fart på investeringarna och tillväxten. Sen kommer det med ett pris självklart, som jag pratat om tidigare, underskottet växer. Och det kommer bli ett bekymmer längre fram. Men just nu, med gällande lagstiftning, så är självklart det här bara någonting att se fram emot. USA kommer fortsätta att dra ifrån. För det här är man överens om. Och blir då Trump president så kan de här siffrorna bli ännu större och då blir tillväxten ännu högre. Och det kommer börsen gilla.
Sen att man ska betala kanske långsiktigt på ett eller annat sätt, det är då en annan diskussion. Men det här är viktigt för att förstå också den underliggande dynamiken, att det kan vara så himla stor skillnad på siffrorna helt enkelt. Men som sagt var, USA budgetunderskott kring 6% i fjol och lika mycket i år jämfört med Sveriges faktiskt som ligger nästan runt nollan. Med det sagt då, vad säger då förväntningarna då om styrräntorna då här framöver? Egentligen har inte så mycket förändrats förutom då längst till vänster. Tidigare har jag då sagt att förväntningarna på första sänkningen då i USA har gått från mars till juni. Och nu den här lite högre siffran på inflationsutvecklingen i USA så har den första sänkningen då puffats fram till juni som ni ser. Så i fredags då med 53% sannolikhet så räknar man med att man skulle göra första sänkningen i juni. Och det här kostar ju mycket då i den finansiella världen. När man har negativa räntekurvor och sånt där, då åker långräntorna upp även om inflationsförväntningarna inte förskjuts, utan det är ren finansmatematik. I mitten ser ni då den långa prognosen, och det är ju det att styrräntorna i USA ska komma ner från det här 5,25-läget ner till 2,5 kan man säga då så småningom. Och det här är ju en milda medvinden vi kommer ha under väldigt, väldigt lång tid. Och för Europas del så har inte så mycket skett egentligen. Precis som för Sverige, styrräntorna förväntas komma ner från 4 till 2. Och på baksidan av det så ska egentligen allting må vara bättre. En uppdatering då av vinstprognosen, nu har vi kommit in en bit i rapportsäsongen, säger det fortsatt extremt stabilt. Jag vill göra uppmärksamhet på de här korvarna eller maskarna då i mitten då, som visar i lokal valuta på indexnivå hur vinstprognoserna har rört sig. Och då kan ni konstatera att de har inte rört sig alls. Nej. Och det är det som är så fascinerande, speciellt för Europa nere till höger då. Trots att det är recession då 2023 så ser ni att vinstprognoserna är faktiskt upp. Och för det här kalenderåret, den blå linjen, så är det stabilt, och för nästa år är det väldigt extremt stabilt. Och hur är detta möjligt? Jo, därför att alla bolag har en nödutgång eller en säkerhetsventil, nämligen att kunna höja priserna. Så de fixar det, de landar liksom alltid på fötterna. Så de aggregerade vinstprognoserna i USA det här året kring 10, kanske lite mer då nästa år. Jag är inte dugg orolig för det. Och tittar man sen på de kvartalsvisa prognoserna längst upp till höger för USAs del, så är det lite lågt just nu, men nästa år vid den här tidpunkten då så kommer vinstutvecklingen ligga någonstans mellan 15-20% upp. Och har dessutom då Trump sänkt skatterna lite grann och fått lite lägre oljepris, så kan det vara ännu högre pris och lite fest på Wall Street, skulle jag kunna tänka mig. Så det ser jag fram emot. Så med de orden så lämnar jag över till Mäster Olof. Jag tackar för det, Martin. Och i vanlig ordning börjar jag i att titta tillbaka lite vad det har snackats och skrivits om. Och det nya vad det gäller Trump är ju att han ska betala nu närmare 4,5 miljarder svenska kronor i böter. Och det kan man ju säga, de pengarna är inte liksom, det är mycket pengar att ha i cash för vem som helst, även om man är väldigt välbemedlad. Och det här påverkar eventuella valkampanjer och så vidare, får vi se, men naturligtvis en nesa för Trump då. Sen har det skrivits mycket om ryska framgångar i området Donetsk oblast i och med att Ukraina har övergett Avdiivka, heter det. Och i internationell press så skrivs det en hel del om sviktande stöd till Ukraina från olika håll och hur det kan ha för påverkan på kriget framöver. Januariinflationen, precis som Andreas var inne på här, den var ju lite högre än förväntat i Sverige. Och då har den faktiskt varit i våra, i varje fall i Sverige, och eller vad säger jag, Norge och Danmark också. Det var någon tiondel högre i EU, och precis som Martin var inne på här förut, lite högre i USA. Då. Alltså det har väl varit ändå ett tema i januari. Ni som har lyssnat här vet ju att januariinflationen inte alltid att lita på. Den brukar dessutom vara lite högre än trend. Men det här har alltså då varit över förväntan dessutom och alltså fått en liten påverkan på marknaden. Och sist måste jag ändå ta upp kommentarer från tidigare riksbankschefen Stefan Ingves, som nu är ute ur sin muntliga karantän, det vill säga han kan uttala sig fritt om saker och ting som han förut var förhindrad att göra. Lyfter man ut det viktigaste från intervjun med honom så är det ju att han tycker att man ska byta ut kronan mot euron, avskaffa ränteavdragen, införa marknadshyror och slå ihop Riksbanken och Finansinspektionen. Och det är inga små områden, Andreas. Det kanske vi kan återkomma till senare, men det är ju rätt stora poster.
Då så, till, jag ska säga då innan jag kommer in på marknaden här att de här bakslagen som Trump har råkat ut för, jag säger inte att det är det som gör att stödet för honom har fallit, men det skulle ju kunna vara det. Och på direkt fråga då vem man helst ser som president i USA så skiljer det nu nästan bara 1% då, till Trumps fördel. Men det har ju backat lite där, va? Som ni kan se på slutet. Så att helt opåverkad verkar han inte vara över de bakslagen han möter. Då så till marknaden. Och långräntorna fortsätter upp. Det är nu ett stående tema även om det är lite upp och ner och så vidare. Men den amerikanska tioåringen gick upp drygt 10 punkter under förra veckan. Och långräntorna i Sverige har följt med. Och ni ser att den här trenden har nu hållit på faktiskt sedan årsskiftet då. Det har inte haft något jättegenomslag på börserna. Det är ingen jätteuppgång, men ungefär i USAs fall så är nästan en tredjedel av räntenedgången som vi fick under förra hösten nu raderad då. Tittar vi på korträntan i Sverige, och nu vet ni att nu tittar vi lite längre bort. Till vänster då ser ni det som vi kallar för röd september, det vill säga den förväntade 3-månadersräntan mellan september och december 2025. Och det är också där vår och andra bankers prognoshorisont ofta slutar. Den har alltså gått från under 2% upp till närmare 2,70 idag. Och det skiljer sig alltså en del från de större marknadsprognoserna, ligger lite högre. Om det här beror på en tro på att inte Riksbanken ska sänka så mycket som man tror, eller om det är marknadstekniska orsaker, det ska jag låta vara osagt. Jag kan bara konstatera att så är fallet. Vad som då handlar lite bättre, det är de här europeiska kreditspreadarna. Ni ser det till höger, jag har visat den förut. Där är det ganska lugn och ro och det är inte så konstigt. Kreditspreadarna rör sig ju mer och tittar på hur börserna utvecklas. Och så länge börserna tuffar på så lär de här kreditspreadarna också må förhållandevis hyfsat. Och det leder mig då in på börserna. Och förra veckan, S&P USA sidledes faktiskt lite lägre. Kanske påverkades de då lite av det här som Martin var inne på med högre långräntor och så vidare. Men till höger har ni OMX och det klättrade faktiskt förra veckan. Det var framförallt bank och verkstad som gick bra i Sverige. Nu är också rapportsäsongen över och det vi väntar på den här veckan då är ju rapporten från Nvidia i USA, ett av de här Magnificent Seven-bolagen som vi har pratat om flera gånger. Och det lär väl sätta trenden så att säga, för börsen i närtid efter den i alla fall. Jag har ändå valt ut 2 svenska aktier här med tanke på verkstad som har gått bra. Till vänster har ni Saab inringat där i februari 2022. Har ni ju när Ryssland då i andra fasen så att säga gick över gränsen till Ukraina. Och redan där började ju Saab-aktien att röra på sig och sen har den bara fortsatt. Den är alltså nästan tredubblad sen krigsutbrottet. Motpolen har ni på höger sidan Nibe som gör förhållandevis dyra produkter och hushåll som då har fått känna av en ekonomisk kris och naturligtvis sparar in. Och Nibe hörde ju till en av förra veckans rapportbesvikelser men har alltså nästan halverats då från toppnoteringarna i slutet på 2021. Så det är, finns både glädje och sorgämnen även inom verkstad. Kronan, inte så mycket att säga om, oförändrad, ligger kvar i den här rangen mot euron mellan 11,20 och 11,40 och har inte rört sig speciellt mycket mot dollarn heller. Och ni vet varför den här är viktig. En svag krona kan ju då påverka Riksbanken att avvakta medan en stark krona rimligtvis skulle ha den omvända effekten. Men den ligger tryggt i sin range och vilar. Oljepriset stiger sakta. Men det är ingalunda på några krisnivåer där det egentligen har någon påverkan då. Men man måste fortsatt hålla ett öga på det. Och även fraktpriserna som ni ser till höger har då planat ut om all för en del på höga nivåer då. Men inga större förändringar. Och slutligen, vad är det som rör sig mer på marknaden? Ja, det här är 2 återkommande som jag har varit uppe eller tittat på förut här.
Tyvärr slutar de inte röra på sig så de dyker upp igen. Det är bitcoin som marscherar på, $52,000 drygt per bitcoin. Och då ska man komma ihåg att all time high ligger på 61,000. Den nivån nådde vi 2021. Och sen har vi då kakaopriserna som får återkomma här. För de, och det är anledningen är helt enkelt att de har alltså rusat 40% sedan januari. Och det är ganska ordentligt. Och enligt artiklar i Financial Times så har den här prisuppgången då lockat till sig internationella hedgefonder som är och stökar i kakaoterminerna och har drivit på prisutvecklingen. Så att har ni inte köpt chokladkakan ännu så gör det innan de prisförhandlar med leverantörerna. Vem vet vad som lurar runt hörnet. Och med det är jag färdig och så får vi väl se om det har kommit några frågor, Andreas. Ja, det har absolut gjort. Och apropå kakaopriserna där bara, alltså, en reflektion. Jag gillar ju själv de här med ganska lågt kakaoinnehåll. Mm. Och det kanske priserna inte kommer stiga riktigt lika mycket. Vi får se. Hörrni, både Martin och Olof, ni var inne på det här med liksom förväntningar på centralbanken nu, som har skiftat lite till så att säga, sämre hållet eller högre hållet. Och vi fick en del lite mindre, lite senare, ja, är väl ett bra sätt att säga det. Stora bilden. Och för att vara tydlig där då, vår prognos är ju då att ECB ska vara först ut, sänka i april, sen Fed tidigt i maj och sen Riksbanken också i maj. Och jag skulle säga att de prognoserna står sig. Men riskbilden är ju att det inte riktigt blir så tidigt. Jag tycker det är tydligare nu. Det är ju ingen som snackar om att det ska bli en sänkning i mars och sådär. Va? Så riskbilden har absolut förskjutits. Det tycker jag med de här senaste inflationen. Men det är inte så långt efter maj som man kan agera, Andreas, va? Nej, det är ju juni liksom. Exakt. Som är. Så det egentligen är det lite finlir så att säga var vi landar i till slut då. Yes, det är ganska mycket frågor faktiskt här. Jag ska försöka fånga upp, jag kastar ut två stycken lite stora frågor så får ni hugga lite som ni vill där. Dels kommersiella fastighetssektorn, inte i Sverige då, utan liksom utomlands lite så här, USA, Tyskland, bubblar lite där, finns det någon oro? Frågan nummer ett. Den andra är, du visade det här Olof, Trump vs Biden liksom, att Trump är fortfarande in the lead då, men marginalerna har krympt lite. Men hur kommer det sig egentligen att Biden inte är mer populär givet den väldigt starka ekonomin? Ja, jag kan väl ta den sista frågan först då, därför den första verkar ju ämnad åt Martin. Ja, men det är ju när man tar till sig det som experter och bedömare på området, när de uttalar sig, så är det helt enkelt att det är två orsaker. För det första, Trump, det är liksom det ena. Mm. Men det kanske andra som man inte kan göra så mycket åt heller, det är att han är till åren. Mm. Han är helt enkelt ganska gammal. Och det lyser igenom också i hans framträdande. Mm. Man har ju tidigare sagt då att hade det inte varit just för att det är Trump, då hade man kunnat ha en annan presidentkandidat från Demokraternas sida. Men i och med att han slog Trump sist, så upplever man att han är den enda som eventuellt skulle kunna göra det igen, så vidare. Att alla andra skulle vara försvagare. Mm. Och sen saknas det ju tunga namn på den demokratiska sidan. Mm. Förutom Kamala Harris så känner man inte till någon. Nej, och sen är det ju sådär som oftast i vår värld att vi har liksom en counterfactual. Om ekonomin skulle varit usel nu samtidigt så hade väl läget för Biden varit ännu tuffare, får man ju förmoda. Men jag skulle tro att man under när den här liksom debatten drar igång på annat, då kommer man ju att lyfta upp ekonomin från demokraternas sida mycket mer än vad man har gjort. Men man vill ju inte spela det kortet för tidigt. Nej. Innan man vet om ekonomin klarar sig eller? Ja, nej. Men jag tänker på liksom, de bästa korten spelar man ju alltid sist. Ja. Martin, det här med kommersiella fastigheter och så här, bubblar lite i USA och så här. Och inte utan anledning heller. Om ni kommer ihåg för ett år sedan, då var det Silicon Valley Bank som gick upp pipsvängen. Mm. Beror på att det var ganska avreglerat. Nu tittar man lite grann på samma sak vad gäller då många som har lånat ut i kommersiella fastigheter. Inte alls så tuffa krav som i Sverige och Europa vad gäller hur mycket eget kapital man ska hålla. En hel del är faktiskt lite på gärdsgården. Lite små mellanstora banker, men väldigt många då som har problem. Framförallt vad gäller då kommersiella fastigheter, alltså kontor. Som i mycket stor utsträckning står tomma i väldigt många städer, bland annat i San Francisco-området. Så det är det på riktigt i USA. Inte överallt.
ingen panik, men det är någonting som sprider sig. Och sen så börjar den här diskussionen också komma till Europa. Mm. Framförallt Tyskland som har stora problem. Och vissa då bolag då blev utpekade som att de här var i riskzonen. Där är det fortfarande väldigt otydligt så att säga, vad som är på riktigt och vad som kan vara. Vi har ju räknat väldigt mycket på dem där. Framförallt mina europeiska kollegor. Och de säger väl så här liksom, att de kan inte se idag någon fara för den europeiska fastighetssektorn alls. Men tematiskt så finns det där. Och slagkvar som trader, då passar man ju på att shorta. Man får ju med men är det inte så också, jag kanske har fel med att tyska banker har investerat i amerikanska kommersiella fastigheter. Det finns också en dimension av det. Jag tänkte bara renodla på de tyska fastighetsbolagen. Fungerar lite annorlunda än vad det gör i Sverige och så vidare. Men det finns ju någonting där som ligger och ryker lite grann. Och folk är ju jätterädda nu och bara väntar på att man ska sänka räntorna så att det landar på fötterna det här ska blåsa över. Men i USA så är det flera som är väldigt nära att egentligen ta sig över av staten bara för att trygga det här. Det kommer ju inte explodera i ansiktet, det kommer de inte tillåta. Men däremot så är det ett problem för att många aktiekurser har fallit kraftigt på ryktesspridning. Och Martin, får jag fråga då? Då vi pratar ju ofta här om Kina och du har nämnt vid flertal tillfällen den kinesiska fastighetsmarknaden. Smittar så att säga fastighetsmarknaderna internationellt varandra? Kort svar Martin. Ja, vi får återkomma. Hörni. Vi måste faktiskt stänga. Himla kul, tiden har gått. Vi hoppas ni har haft en trevlig stund med oss och önskar er alla en bra vecka och att vi ses nästa vecka. Hej då. Tjena.